Det som händer här uppe i Örnsköldsvik, det är så att vi har en cistern som står inne i ett fabrik som har en form av gummiduk inuti cisternen. Och det är den här cisternen, eller gummiduken då, som har tagit fyr. Och brinner då ganska kraftigt med både mycket rökutveckling, ganska mycket värme och svårsläck för oss att komma åt och släcka av den. Det är det som är det stora problemet just nu. Hjälp oss att orientera oss här i Örnsköldsvik. Var i förhållande till centrum ligger det här och åt vilket håll blåser det? Det blåser ifrån kusten och in mot nordvästlig vind in över stan. Så att den ligger över de bostadsområden som heter Hörnett. Och det är i så fall, det är ingen större risk att röken ska sprida sig ner i den centrala Örnsköldsvik. För det ligger mer norrut. Men så är det framförallt de boende i det här Hörnettområdet då som ska hörsamma det här VMA-meddelandet och hålla sig inomhus om det går? Ja, så mycket som möjligt. Hålla sig inomhus, stänga dörrar och fönster tills dess att vi har fått koll och få ner rökspridningen då. Vad är det för ämne i det här som är farligt? Ja, det är mer plaströken, gummiduken som brinner då, som gör att det blir starkt stickande rök och den är obehaglig att ta in. Då är det bättre att man går in och stänger och håller sig inomhus då. Hur mycket folk har ni på plats där nu som jobbar med det här? Vi har ungefär 4 stationer på plats, 25 stycken, plus Domsjöfabrikens egna insatsstyrka. Vad ser du framför dig? Hur lång tid kommer det ta att bemästra den här branden och få ordning på det här? Det är oerhört svårt att säga för tillfället då, men hur lång tid? Det är jättesvårt att säga då, för att vi gör vad vi kan. Vi har svårt att komma in i själva bygden och komma åt själva tanken, utan vi släcker utifrån. Varför har ni svårt att komma in? Hur ser situationen ut? Det är mycket rök, det är oerhört varmt in i den här byggnaden också då. Har det kommit någon person till skada i det här? Nej, inte som vi känner till så har det inte kommit någon till skada. Har ni lyckats utrymma det här området nu? Ja, de som är berörda runt industrin, de är fria och finns inte i närheten heller. Utan det är bara räddningstjänstpersonalen som är runt själva brandplatsen nu. På vilket sätt är den här röken giftig? Ja, alltså alla röker är giftiga och framförallt från gummiprodukter så blir den ganska svart och den blir stickande och är inte bra att suga i sig då, eller andas in då. Mm. Och den största utmaningen för er nu är att det är varmt och svårt att komma åt? Yes, och kunna komma åt och släcka den här branden då. Okej. Har du någon sorts uppfattning om vindväxlingar och sånt där, om det kan komma och driva in över stan, eller är det bara Hörnettområdet där man ska vara? Det är bara Hörnett, för vi bedömer att det är Hörnettområdet som har den största risken. Okej. Och hur jobbar ni vidare nu? Vi jobbar fortfarande med att försöka kyla brandgaserna, komma åt, få ut röken, den svarta röken som är inne i fastigheten. Så att vi kan komma in och göra ordentligt släckinsats på själva. Finns det risk att det här sprider sig till andra delar av fabriken? Nej, det finns ingen risk för tillfället. Det finns ingen risk att det sprider sig till andra delar, utan det är en egen byggnad som står för sig själv. Ja, så den här cisternen, det är där det brinner och det kommer inte ta sig vidare? Nej.